Så. Okay, men du, lyssna nu. Gå upp igen. Kolla här. Det är bättre om jag går ner och nästlar min där. Jag pushar han Galalu där som den enda som går att vara pushad in i smeten. För jag har ingen skall. Så jag ställer mig där. Gå in där nu med en gång. Ja. Så kommer jag ner och tittar. Men det är bäst om jag urar först. För att du måste ju få med killsen på filmen. Om det nu ens lyckas filma, vilket inte kommer göra. Men det skiter. Ja, gå in där nu. Pusha ner han. Ja. Okej. Ja, kör. Nu? Ja, kör. Skur jag? Jag kör nu. Ja. Oh my god! Nej, du borde ta dig till Maker först så vi kunde logga in.